När det kommer in en svensk protestorganisation, då är det alltid nästan fjantar, militanta veganer. Och ni vet hur de ser ut, de springer runt i någon batikoverall och luktar svett och kåda. Ni vet sådär, man vill bara sparka sönder mjälten på dem. Men ni vet vad det är, sådär, några jävla näverstövlar från Tanzania. Sådär, kött är också människor, sådär. Släpper ut 4000 minkar på E4, man får köra slalom, sådär. För minkar är ju små och jävligt svåra att träffa då, sådär. Nej, jag tycker inte om djur. Jag kan säga det. Jag tycker inte om djur och jag hatar miljön. Jag skiter väl för fan i miljön. Vad fan? Jag åker ut i de jävla batteriboxarna och hämtar batterier och gräver ner i min trädgård. Liksom. På sån här. Men vad fan? Så, då kommer en sån här protestlist som man skriver på. Jag ska bli sån här militant anti-jävla vegan. Åka ner i södra Sverige och befria palsternackor och så här. Va? Så.